Lär du dig svenska, men blir inte bättre? Jag förstår dig, för det var likadant för mig. Idag talar jag 5 språk och jag vill visa dig hur jag gick från A2 till C1 med några enkla knep. Men jag ska också säga vad du inte bör göra. Om du är intresserad, lyssna noga. Om du är på B1 eller B2, speciellt B2, är detta viktigt för dig. Du behöver inga nya flashcards. Du behöver inte lära dig fler ordlistor. Du måste inte heller lära dig fler grammatikregler. Troligen har du redan sett alla regler. Du behöver dem inte mer. Ditt problem är inte din kunskap. Ditt problem är hur du använder kunskapen. Det var min största förändring när jag lärde mig svenska. Jag behövde sluta se svenska bara som ett ämne. Jag behövde börja leva svenska. För att memorera gör dig inte flytande. Du måste leva språket. Det betyder: omgiv dig med svenska, med riktigt svenska. Inte bara böcker för nybörjare. Lyssna på musik, titta på filmer, läs texter för modersmålstalare. Och gör det varje dag, inte bara en gång i veckan. Det bästa är, du märker inte ens när det händer. Någon gång slutar du översätta. Du förstår bara mer. Du lär dig ord i sammanhang. Allt blir naturligare. Jag minns en situation i skolan. Min lärare frågade mig: varför använder du den här tiden? Jag visste inte. Det lät bara rätt. Det var för att jag hörde svenska varje dag. Allt kändes normalt. Jag behövde inga regler för att prata rätt. Nu ska jag berätta en historia. Den förändrade allt för mig. Jag var 13 eller 14. I skolan lärde jag mig svenska. Men du vet hur det är. Man gör tråkiga övningar. Man lär sig listor. Men man pratar inte. Jag var tonåring. Jag ville bara vara på mobilen. Framförallt ville jag titta på YouTube. Min mamma var emot det. Hon sa: antingen tittar du allt på svenska eller så ger du mig mobilen. För mig var det klart. Jag ville behålla mobilen. Så jag tittade på allt på svenska. Det ultimatumet förändrade mitt liv. Det är anledningen till att jag pratar svenska idag. I början var det svårt. Jag förstod nästan inget. Men jag ville se YouTube. Så jag fortsatte. Jag vet inte varför det fungerar så. Men det känns som magi. Med tiden kände jag igen ord. Jag förstod mer och mer. Plötsligt märkte jag att jag förstod nästan allt. Jag frågade mig: hur hände det? Det är kraften i input. Om du matar din hjärna med riktigt språk kommer förändringen nästan av sig själv. Viktigt är: tvinga dig inte till saker som inte intresserar dig. Många säger att du ska börja med barnprogram. Jag tycker inte det är bra. Om du är vuxen blir det bara tråkigt. Åtminstone för mig. Jag gillar inte tecknade filmer. Därför säger jag: välj något som verkligen intresserar dig. När jag var 13 eller 14 gillade jag smink. Anledningen till att jag pratar svenska idag är därför sminkvideor på YouTube. Det låter roligt, men det är sant. Dessa videor lärde mig svenska. Att titta på saker du älskar har många fördelar. Du håller dig motiverad. Du lär dig ord som är viktiga för ditt liv, dina hobbys, ditt arbete. Du lär dig också hur folk verkligen pratar. Du hör språkets rytm. Du hör tonfallet. Du hör också skämt eller små ord som saknas i skolböcker. Du bör inte använda dessa ord för ofta. Men det är bra att känna till dem. Vad jag rekommenderar är undertexter. Idag finns de till och med på YouTube.
Även på Netflix eller andra plattformar är det lätt. Viktigt är rätt ordning. Först tittar du på svenska med undertexter på ditt språk. Efter några veckor byter du till undertexter på svenska. Sedan försöker du utan undertexter. Jag arbetar med en tjej som vill tala flytande svenska. Hon gjorde precis så. Hon tittade på allt på svenska. Först med undertexter på polska, sedan med undertexter på svenska. Och nu tittar hon utan undertexter. Hon är 10 år gammal. Hon förstår redan hela filmer på svenska. Det är fantastiskt. Så, du har ändrat ditt tänkande. Du omger dig med svenska. Nu måste du också använda språket. Skriv din inköpslista på svenska. Skriv din dagbok på svenska. Även om du gör misstag är det okej. Du kan nästan göra allt på svenska. Om du söker ett recept, sök det på svenska. Om du tänker, försök tänka på svenska. Ju mer du gör svenska till ditt standardspråk, desto naturligare blir det. Din hjärna anpassar sig snabbt. Nu kommer vi till ett nytt ämne. Vi vill gå från passiva till aktiva färdigheter. Du känner säkert frasen: jag förstår allt, men jag kan inte prata. Så är det för många som är på mellannivå. För mig också. Jag lär mig spanska och ryska. Jag förstår mycket. Men när jag ska prata saknar jag ord. Jag förstår allt, men jag kan inte bygga meningar. Det finns 2 typer av ordförråd. Passivt ordförråd är ord du förstår. Aktivt ordförråd är ord du använder när du pratar eller skriver. På mellannivå är det passiva ordförrådet mycket större. Därför behöver vi inte alltid nya ord. Vi måste göra kända ord aktiva. Det gör man genom att prata och skriva. Låt oss börja med prata. För prata skrämmer de flesta. När du pratar har du inte tid att tänka. När du pratar kan du inte gå tillbaka och ändra något. Många är rädda för att andra ska döma dem. Det är normalt. Jag har gjort en video om hur man börjar prata. Här säger jag bara något kort om det. Mina favoritmetoder är skugga och spela in sig själv. Det har hjälpt mig med svenska, engelska, ryska och spanska. När man pratar måste man gå igenom en konstig fas. Det finns inget snabbt knep. Men det går snabbare lättare än du tror. Nu till skriva. Att skriva är ett starkt verktyg. Det hjälper dig att bli aktiv när du fortfarande är rädd för att prata. Du har mer tid. Du kan prova ord. Du kan förbättra dig själv. En enkel övning är att skriva dagbok. Du behöver inte skriva en hel sida. Ett kort stycke räcker. Skriv om din dag, dina mål eller saker du är tacksam för. Om du ser en film eller läser en bok, skriv en kort åsikt eller sammanfattning. Det behöver inte vara långt. Bara några meningar hjälper din hjärna. Så blir passivt ordförråd aktivt. Och nu min favorit. Läsning. Läsning tar dig från mellannivå till flytande. Om du vill nå C1 eller C2, läs mycket. Böcker och artiklar använder andra ord än vardagsspråk. Ord som fascinerande eller felfri hör du sällan i samtal. Men du hittar dem i texter. Om du vill lära dig mer, bättre ord, speciellt adjektiv, så läs. Så lär du dig också fin grammatik och bra formuleringar. Du måste inte läsa tunga klassiker. Läs ämnen som intresserar dig. Om du gillar ämnet lär du dig mycket snabbare. Bloggar, teknik, resor, vetenskap, allt är bra. Översätt inte varje nytt ord. Det gör dig långsam. Förstå hellre ur sammanhanget. Om ett ord dyker upp ofta, slå upp det. Det är min regel.
men oftast läser jag bara och förstår ur kontexten. Om jag inte förstår allt är det inget problem. Jag lär mig mycket ändå. Det var allt för idag. Jag hoppas det har hjälpt dig. Skriv i kommentarerna vilket språk du lär dig och vilken metod du provar först. Tack för att du tittade. Glöm inte att gilla och prenumerera. Vi ses i nästa video.